Se mig själv i spegeln, vad roligt. Tjena allihopa. Det här är min hämnd på pranket som pappa gjorde på mig. Jag har skadat armen här som ni kan se. Jag har stukat den när jag tränade parkour, men ja. Ja, strunt samma. Här är videon. Hej. Jag tänkte jag skulle busa här, bråka och tjafsa lite med Alexander. Men jag är helt. Ja. Som ni ser, det här är min hämnd helt enkelt. Han färde mitt hår och jag ska skrämma honom med en tivoli tuta. Så vi får se hur det går. They also found traces of cocaine in your blood, which is a fun new choice for you. Böbla i helvete, jävla rövhål, fuck you! Satan! Hämnd. Jag tror inte vi pratade om på tossiga när jag pratade med mamma. Hon skulle köpa en sån till mig. Oh my god. Ja, men den låter jättemycket ändå om du bara trycker lite. Mm, men du får mitt hår rosa, då skrämmer jag dig med en tuta. Ja, men sen vill jag faktiskt gå med Peter och... Jättedåligt ljus. Det var min hämnd. Det var min hämnd för att han färgade mitt hår rosa. Det var mammas idé faktiskt att köpa en sån tuta. Jag tyckte det var roligt, men din puls ligger väl på 190 000 nu eller vadå? Fan, ta dig mig! Ja, men ge mamma. Strunt samma. Det här var en liten minivideo. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det här gick väldigt bra. Jo, jag vet, men jag gör bara så. Det där var kul. Ja, vi ses i nästa video. Peace out.